Camilla Ahlberg. Cecilia Konsten har gått mål, slutar preliminärt på 59-57 straff. 59-57, det är ett resultat som vi ska lägga på minnet. När övriga i klassen går en mål, 59-57 alltså, det är det man ska slå för att överta ledningen. Det är vattenhindret, Camilla Ahlberg, som gör sitt sista hinder. Camilla Ahlberg är alltså i vattenhindret. Vi byter för att få den här dagen. Att de här härliga hästarna, de är absolut inte rädda för vatten. Full fart för Ahlberg genom hinder nummer 1 och 8.